Hej på er! Igår kväll när jag låg i hängmattan och läste en bok så blev det plötsligt en massa väsen vid vägen bredvid. Och efter ett par minuter fick jag påhälsning av polisen. Första tanken var att fan ska man behöva leta upp en ny övernattningsplats nu. Men efter en liten pratstund så var ordningsmakten nöjd och jag kunde fortsätta med mitt. Tydligen så hade de fått in en anmälan att någon hört någonting. Men korna på andra sidan ån är mer högljudda än vad jag är, så att jag känner mig inte speciellt skyldig. Typiskt bara att man inte har kameran igång när det händer något kul. Nåväl, efter en god natts sömn så är det dags att fortsätta resan västerut. Let's go! Jag har kommit till blå grottan i, vad heter det? Står säkert här. Det är synd att inte solen är framme nu, men det är rätt tidigt på morgonen. Det är fint med solen här. Grävdes ut på 1700-talet tydligen. Men sen var det ras och grejer på 1800-talet. Jag vet faktiskt inte vad den bröt här för någonting. Det visar på järn, men det går säkert att reda på. Ett par veckor senare så var det ett ras i ett gruvhål en bit bort vid gruvmuseet här i Norberg. Så ibland har man tur.
Jaha, GPSen tycker att vi ska åka in i naturreservatet, men det tycker inte jag är så lämpligt, så jag får försöka hitta en annan väg. Ytterligare en Var är vi på väg upplevelse. Denna gången är det hyfsat rätt väderstreck i alla fall.
regnet jag försökt undvika kommit ikapp västerifrån. Prognosen sa att östkusten skulle klara sig, så jag drar mig åt det hållet längs lite större små vägar för en övernattning runt Kalmar eller på Öland. Tyvärr visade det sig helt otippat att prognosen ändrats och det ska regna ett par dagar istället. Så att jag stänger av kameran och går hemåt istället. Med lite tur så kan det ju bli en ny långtur i slutet av sommaren istället kanske. Vi ses!